Ja. Oj, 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 oj. Nej, satan! Det var stor! Ja. Melodin för dagen har visat sig vara spinnerbaits. Nu kör vi med Showgirl och Cowgirl från Musky Mayhem i USA. Och det är dessa som har varit vinstgivande för dagen här. Hittills har det blivit sex stycken över metern har det blivit, och ett antal till. Ja, vädret är ju katastrofalt här ju. Vindstilla, och i synnerhet nu på kvällen börjar det kyla av riktigt här. Och vi märker väl nästan att det verkar som fisken den blir mer och mer inaktiv här. Ju längre ut här på eftermiddagen vi kommer. Men vi ska försöka peta upp några stycken till här. Vi får se om spinnarna gör sitt jobb. Jag släppa dem! Jag bara släpper och så släpper jag det i sjöten. Fy fan! Double Showgirl. Riktigt snygg. Det går bra det här ju. Det går jättebra. I denna förlängning. Ja, den här spinnaren är ju en extra attraktion. Här är dubbla skedar på den då. Det är väl så att det ger mer ljud och effekt i vattnet som lockar fisken då. Det finns ju även med enkelsked, men vi har märkt här att dubbelskedna har gett bättre resultat. Och det är väl där man ska väcka gäddans intresse här. Och då är det här till att föredra, verkar det som idag i alla fall. Där chatta! Jag fattar jag. Jag har fått i den. Ja. Oj! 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 Oj, oj. Den var lite bredare över ryggen. Ja.
Men smal ändå. Ah, fin. Ja. Oj, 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 oj. Är det 120 som kommer nu då? Ja, jag vet inte. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Ja, det är bra sjung i den här. Ja. Kommer den här? Ja, kommer så grann. Bra hovat. Ja, du har klickat det bra. Ja, 116 på cowgirl. Helt underbart. Ganska tunn fisk, men gigantisk huvud. Det var kul. Ja, det är ju inte den där 120 vi skulle ha, men den är ju kvar här. Men vi får försöka lite till. Ja, det är grant. Det är bra. Nu lägger jag ner den här. Strålande, strålande. Kan jag öppna lite åt den här. Så där, hej då. Åh, det var härligt. Tack ska du ha. Grattis, grattis. Tack, tack. Ja. Lite varierar spinntempot hela tiden. Lite snabbt och sen så går jag ner sakta igen. Mestadels sakta. Och sen så kommer in till båten, drar ner tempot ännu mindre. Och sen det är nästan så att den slutar spinna. Precis när den slutar spinna här inne så drar jag på sista. Och flera av huggen har kommit precis där då. Det är precis som när man ska börja en figure 8 med spinnaren. Så man spetar upp den i slutändan så. Och där har de smält på flera av gäddorna idag. Och jag har ju valt att fiska med BFTs Walker jigging. Upp till 70 gram ligger detta spöet på. Vilket passar ypperligt här när man fiskar med den här lite mindre showgirlen då. Och det blir ju mycket roligt att drilla fisken på det, kan jag säga. Kanske ner och köra längst ner i viken där vi har båtarna är. Där har vi inte fiskat. Nej, det ska vi köra också. Nej, innan det. Det börjar bli bra mörkt. Ja. Ja, där chatta. Igen. Du har gått igång på allvar nu, Fredde. Ja. Har han gått längre in nu kanske? Ja, vi kanske har gjort det på kvällen, vet du. Det är cowgirl för hela slanten. Kommer hon här? Kanske. Bra. Det blir som att filtrat den mittersta kroken på dessa. Ja, det är faktiskt så. Härligt. Ja, 112. Det var kul. Congratulations. Tack, tack. Så. Ja, det var 10:e fisken över metern idag. Och vi har tagit alla på spinnare. Så att det är klart bevisat att det fungerar oerhört bra.